Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytts nyhetskommentar. Med mig i studion idag har jag Carl Lundström, Frihetsnytts nyhetsredaktör. Chef för nyheterna, kan man, säga. kan man säga. Idag ska vi prata lite om det här med kryptovalutor. Det har skrivits en hel del artiklar på sista tiden om kryptovalutor. Mycket handlar om att det är farligt att investera i kryptovalutor. Att det, de här börserna är som luftslott. Senast i raden är ett företag som Bankman-Fridman startade för ungefär två år sedan, gick i konkurs. Vilket gjorde att 8 miljarder dollar, tror jag det, var, kan det vara så, gick förlorade. Kan du berätta lite om det här? Är det farligt att investera i kryptovalutor? Ligger det någonting i det media säger? Ja, det är farligt att investera överhuvudtaget och det finns både en och två saker som är mer farliga än att investera i kryptovalutor. Beroende på vilken kryptovaluta du talar om. Jag talar helst om bitcoin, för det är den, den som jag anser vara den bästa. Eh, nej, alltså Bitcoin har, har dödförklarats många gånger i historien. Men för varje år som det fortfarande finns och, och rör sig på ett bra sätt så, så tror jag att man kan, man kan lägga det där oron bakom sig. faktiskt. Det finns en del bedömare som menar på att det finns starka intressen för en reglerad marknad vad gäller kryptovalutor. Är det din åsikt också eller? Ditt bidrag till Svenska Bok och Mediemässan är viktigare nu än någonsin. Frihetsnytt är Svenska Bok och Mediemässans tidning. Vi behöver få minst 1500 prenumeranter innan årsskiftet så att vi kan få beviljat prästöd, vilket ger möjligheten för Svenska Bok och Mediemässan att kunna fortsätta expandera. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och för 45 kronor i månaden så kan du hjälpa Svenska Bok och Mediemässans kamp för yttrandefriheten. Ja, alltså det, det, starka intressen, det, det, finns, det är starka intressen. De starkaste intressen som finns att arbeta för detta. Och det är just alltså då eh, Internationella valutafondens utskott för, eh, för reglering av kryptovalutor som eh, arbetar för en eh, mycket hård reglering som kommer att göra det ägarskapet fullständigt, och alltså betalningarna fullständigt genomskinliga. Mm. Alltså minst lika genomskinliga som på kreditkort. Varför vill de ha en sån här eh, reglerad marknad? Ja, jag tror att det är på grund av att de tror på kryptovalutor. Mm. De vill ha den marknaden, eh, de vill ta över den från de, de mindre oberoende företagen. Och därför så arbetar man för en reglering som dels är genomlyst, genomlyst och dels är så pass krånglig och byråkratisk så att bara de stora företagen kan leva upp till kraven. Kan man säga att det är lite av en monopolisering av marknaden? För det, det du säger här det påminner lite om vad som har hänt inom exempelvis ja, i byggmarknaden, eller by, byg, byggmarknaden där ett fåtal stora internationella företag har Ja, skapat regler som har gjort det omöjligt för mindre aktörer att vara med och, och dela på kakan. Ja, det är en naturlig process och så blir det. Mm. När, när politiker öppnar sig för bidrag och påverkan. Mm. Men om, om man tittar på media, media verkar ju uppenbarligen inte tro på kryptovalutor. För det de skriver i, i stora drag, eller i huvudsak, de flesta i alla fall, det är ett kryptovalutor. Det är, det, det, det är lite av ett luftslott. Det här är någonting som folk kommer se igenom snart och då kommer de vara värda ingenting. Ja, så jag ser inte någon riktigt medveten konspiration från medierna men de, de stora, de dominerande medierna, de har ju en näsa för vad, som, vad makten egentligen vill. Och därför så hänger de på väldigt mycket hårdare när bitcoin går ner av någon anledning än vad de hänger på och rapporterar när bitcoin går upp. Att det, det är ju en, en instinkt som finns i, i de stora massmedierna. Kan, kan du nämna lite om den här eh, konkursen i USA? Eh, vad som hände och, och, och bakomliggande orsaker och sådana saker. Jo, ja, i första anseende så verkar det ju vara som en, en, en oseriös företagare som har, har, har lurat alla. Mm. Eh, men när man ser vilka förbindelser som den här Sam Bankman-Frid har både familjeförbindelser och hans, hans flickväns eller livskamrats familjeförbindelser. Så ser man att det här är väldigt han är ett utskott av, av, av det högsta etablissemanget. Och, det kan ju vara en tillfällighet, men det här har lett till att kursen gått ner och att regleringen kommer att bli mycket, mycket hårdare. Det var totalt var det, 8 miljarder dollar som försvann och det har skrivits en del i media om att det finns en koppling till det demokratiska partiet, att han har bidragit med en stor summa pengar till Demokraterna och att han har också utlovat väldigt stora bidrag. Vad är det för belopp det rör sig om? Ja, enligt honom. Han, hans mål var att bidra med en miljard dollar till Demokratiska partiet. Officiellt så har han bara bidragit med 47 miljoner. Men eh, jag menar att det faktum att ägar, ägarna och de som satsar pengar, det är ju alltså pensionsfonder som, som kontrolleras av, av samma koteri, Det är ju sådana som ändå hade tänkt att satsa pengar i Demokratiska partiet som gör det varje år. Så att, för dem har det ju inte kostat särskilt mycket, för att det är ju pengar som hamnar där de ska hamna ändå till slut. Så han har alltså bidragit med nästan, i svenska pengar, 500 miljoner kronor till Demokraterna och utlovat en miljard, pratar vi dollar då? Ja, visst. Ja, ja precis. Va? Hans, hans mål, som han själv har sagt, är väldigt politiska. Han, det, det, den här det här Covid-injektioner och sånt är en väldigt stor prioritet för den här lille knodden, säger han. Och det är ju alltså 8 miljarder som är försvunna. Och mycket av detta är kryptovaluta. Så att det, det ligger i farans riktning att det är betydligt mer än de 47 miljonerna som har gått till politiska ändamål. Hur har han ställt sig till det här med regleringar av eh, eh, kryptovalutor? Han har ställt sig till att det ska regleras mer och mer. Alltså, ja, precis det här som IMF eh, förespråkar och eh, i praktiken gör till lag. Och varför tror du att de vill reglera marknaden mer? För att de vill ha den. De vill helt enkelt ja, få kontroll. Vill, Eliten vill, vill kontrollera kryptovalutorna, göra kryptovalutorna genomlysta på samma sätt som kreditkortsbetalningar. Och det eh, skulle inte få någon de tror ganska mycket på värdet också. Mm. Tack så jättemycket Carl för din kommentar eh, kring de här sakerna om kryptovalutor och framförallt bitcoin. Och eh, på återseende framöver med kommentarer på nyheter. Tack för mig. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519 6373. Tack för ditt stöd.